snarare slutade med att vi ligger ungefär i mitten av halva. Hur ser ambitionen ut inför andra halvan som kommer? Alltså det är svårt att säga. Alltså de lagen vi möter är bra, det märkte vi under våren också. Men samtidigt så, våra toppar så har vi stört alla lag. Inklusive Linköping där vi under perioder i matcher faktiskt är riktigt, riktigt bra. Jag tycker vi har grundspelet, det har vi visat. Sen har vi haft lite stolp ut i vissa matcher, men vi har också visat att vi har kunnat stötta tillbaka från det. Så känslan är att vi inför hösten ska kunna hota alla lag. Sen var det slutat tabellmässigt, det får vi se. Vi drar igång säsongen med ett par tuffa matcher direkt. Vi möter Linköping som ligger rätt av tillfället. Hur känns det för den matchen? Alltså Linköping känns spännande. De satte bra tryck på oss första halvlek tycker jag i seriepremiären och visat att de är ett bra lag. Men jag tycker också att vi har visat efter det att vi har klarat av att möta lag som har pressat högt efter det och utvecklat vårt spel. Så känslan är att vi ska kunna göra det bättre mot dem nu än vad vi gjorde då. Då spelar vi dessutom tror jag en halvtimme med en man mindre. Så att känslan är att vi ska kunna störa dem, framförallt på hemmaplan. Efter Linköping så är det tufft schema direkt. Vi möter Linköping och sen så möter vi Karlstad i cupen. Hur pass viktig är det matchen? Otroligt viktig. Framförallt nu när vi ligger som det ligger i tabellen så känns det som att cupen får ett ännu större fokus för oss. Så det är en kul bonus. Får vi chansen att ta oss till ett gruppspel så blir nästa försäsong mycket roligare också. Sen vet vi att Karlstad är bra. Men känslan är absolut att vi ska kunna göra dem en bra match. De påminner väl lite om Linköping i sitt spel. Kommer att försöka vara spelförande, kommer att pressa högt. Så där har vi också bra förberedelser med att få Linköping innan. Vinner vi den matchen så kommer vi att ha ett antingen superettan lag eller svensk lag. Hur känns det för det? Ja, det är ju också otroligt spännande. Vi har haft fantastiskt bra publiktryck och det lär inte bli sämre i en sån match. Och sen har vi, dessutom så lär vi inte vara spelförande i en sån matchen heller. Så att, vilket gör att skulle vi klara av Linköping och Karlstad på ett bra sätt, dessutom slå Karlstad och få en sån match, så borde vi vara hyfsat förberedda för att kliva in där med. Om vi skulle vinna mot Karlstad, vilket lag skulle du ha något önskemål om lag som vi skulle kunna tänkas möta? Överallt i hela Sverige nu? Ja, då är det kul att få hit Djurgården. Hur kommer det att stötta med dig fortare idag? Därför att jag försöker konkurrera med dig klädesmässigt. Jag har känt mig ständigt underklädd sen jag kom till Syrianska, bortsett från när jag har klubbemblemet på mig. Så att, förhoppningsvis så kan jag hävda mig bättre nu i eftermiddag.